Ninjaböcker. Inte så många sådana. Piratböcker har vi däremot. Skivor också. Titellåten är från folk som gör i Kamomilla stad. Det är väldigt studio. Ja, just det, just det. Captain Skam på Torvalds. Captain Skam och piraterna resa med. Kanske cykla mer. Ja, du är inte klok på boken. Precis. Tema pirat. Just det, vi har en skiva till här. Den heter Saltstänkta sånger med Kapten Rödhäst. Pappa, pappa, goja. Jag tycker om skoja. Jag säger skepp och hoja. Men alla får noja när jag börjar skoja. Stoja mitt skepp och hoja. Och så skiva till. Det är olika sådana här sånger med pirattema. Och givetvis en sång om den värsta piraten av allihop. Det brukar finnas en sång på de här skivorna. Ja. Och, vem är det då? Ja, i det här fallet så heter den värsta piraten av allihop. Ja, vad var det hon hette? Svarta Sara, så ser hon ut. Det är en kvinna alltså? Det är en kvinna. Det brukar vara en kvinna tror jag faktiskt, som är den värsta piraten. Vi har ju... Och just den färgen är vanlig också. Magnus Ljung kan ju om svarta Malin, svarta Malin, salmonella havets fall. Svarta Stina har vi i den här boken. Hur vill vi säga? Sjörövarsandra. Sjörövarsandra. Pixie. Pixiebok. Inte Svarta Saga, en ost tror jag. Men det är en klassisk pixiebok skulle inte jag säga. På vilket sätt då, menar du? Jag menar att den är mer rakt berättad än en, om vi ska gå in på sådana saker. Ja, har du något motexempel där då? Nej, jag har ju inte det just nu. Nej. Ska vi ta nästa bok nu? Vi kan ta nästa bok. Vilken är det? Pirater och prinsessor. Ja, just det. Lotta Olsson Anderberg skrev texten och bild av Maria Jönsson. Och den är väl den enda av de här böckerna där det är helt uppenbart vad boken handlar om, kan man väl säga. Mm. Ja, den här är väl också ganska uppenbar. Eller den har viss tvetydighet också, kan man säga, fast på ett annat sätt, men det kan vi återkomma till sen. För alla de här kan vara fantasi eller dröm eller... Mm. Vi återkommer till det, tror jag. Men den här boken, där vet man vad det är som händer. Ja. Och den handlar inte om pirater egentligen. Den handlar mest om en maskerad där alla ska vara utklädda till prinsessor i princip. Annars är man lite utanför. Texten så smälter in i bilderna på ett sätt som man kan se i Maria Jönssons andra böcker, som till exempel Spyflugan Astrid. Ja, den har jag inte läst, så det vet jag. Men den här har vi... Här ser man ju att det är ett korsord här. Det handlar om att huvudpersonen... För man vet vad huvudpersonen heter. Det får man inte, va? Nej. Men hon har en mamma i alla fall. Och problemet med den här mamman är att hon kan inte sy. Och därför så blir det ingen prinsessklänning då, utan hon får ju vara pirat istället på maskeraden. En sån här gamla utklädningsgrejer som man har oftast pirat. Ja, precis. Det är ju pirater, visserligen väldigt pråliga, blingiga så här. Men inte så noga med att det ska vara stilrent och helt. Nej, och rent, så att säga. Utan det kan vara något... Krävs de allra bästa symössen för att få till en riktig fin... Nej, precis. Utan det och här ser man ju här då att själva... Vad gör då mamman istället för att sy? Jo, hon löser korsord. Mm. Då har man ju ett korsord här i uppslaget. Och jag saknar lite de svarta rutorna alltså. Det brukar det finnas. Ja. Korsord. Jag känner mig lite...
lite vilsen. Det är mycket tomt utrymme. Ja, och man ser här, är en pirat och en symaskin och en prinsessa och en... Ja, det är någon dödskalle där, tror jag. Ja, där ligger en sockerbit och så står det sockerbit. Och mamma, penna och jag. Med lite J av någon anledning. Och det är ju inte så ovanligt att bilderböcker skrivs på vers visserligen. Men det associeras ofta med någon typ av sago... berättande, ja. Tycker jag. Ja, och det här är lite mer nutidsrealism. Mm. Men ändå skrivet på vers. Sen handlar det visserligen, det är just ändå prinsessor och pirater som är tema, så det blir ju sagoassociation även på det hållet. Men det är ändå väldigt tydligt att det är inte så att hon är ute på några piratäventyr eller på det viset, utan hon är på maskerad och hon är utklädd till pirat. Om vi ska prata om den jämställda i boken, jämställdhet i boken. Så alla flickorna, de är ju prinsessor. Men däremot är ju killarna, de får vara utklädda. Så det borde ju vara så att dresscoden är alltså, det är maskerad, men flickorna, de ska vara utklädda precis. Jag tror inte att det är någon dresscode officiellt. De kanske helt enkelt väljer att vara prinsessor. Ja, det är det. Alla de som vågar sticka ut riktigt. Nej, precis. Och de vill ju vara prinsessor. Det är ju så de har, det är ju ett inflytande. De har ju blivit uppfostrade av Disney och sådär. Men killarna, de har lite... det finns inte så många... Någon är Zorro och någon är en cowboy. Precis. Och man ser det här när hon kommer. Jag möttes direkt av Pernilla som bar en balklänning värdig en stjärna. Pernilla är självklart en flicka som har en mamma som syr väldigt gärna. Matilda var utklädd till blondlock i fe. Ulrika var sjöjungfru, Sara och Emma och Ann, alla tre, var det som jag själv borde vara. Prinsessor, jag önskar jag kunde ha bytt. Pirat, det är verkligen löjligt. Där stod de i klänningar i mammornas hytt och log så prinsessligt som möjligt. Men värst av dem alla var ändå Louise, en drottning i blekrosa siden. Var en pirat mot en blekrosa gris vars mamma tycks sy hela tiden. Men sen så hamnar hon där bredvid Per då, snyggaste killen i klassen, om jag så här rimmar på glassen. Och han tycker, ja men vad häftigt, pirat, hon är den enda som sticker ut här. Plötslig vändning på alltihop och alla andra tjejerna blir ju plötsligt väldigt, jaha, pirat nu alltså som han ska vara. Huvudpersonen själv får ju väldigt ny inställning till det hela och känner sig plötsligt väldigt lyckad. Hon konstaterar ju då inte bara att hon själv har den bästa dräkten, utan också att hennes mamma är ju bäst av alla mammor, eftersom hon hittade ju den. Innan de andra mammorna hittar Sudoku och slår henne, kanske. Det är det som ska till för att man ska sluta sy hela tiden. Men mamma som inte kan sy men är bäst på korsord sa, jo men du fattar att dödskallehatt är helt fel på en fest där alla har dödskallehattar. Där alla har dödskallehattar, så knäppt. Prinsessor på kronor, så var det. Men mamma skrek till, inte snorig, nej täppt, vi snuvig, jag tror ni att jag har det. Ja, hon löser fortfarande korsord där. Och tänk er att redan i veckan som kom på en maskeradfest hos Sara förstod jag min mammas poäng, eftersom pirat var vad alla sågs vara. Och där försvann ju då lite det roliga med att vara pirat. Eftersom nu hade ju alla andra tjejerna fattat att det är det man ska vara om man ska få några killar. Nu hade ju de fattat helt fel, för att det var inte själva piraten som var poängen, om jag förstår det rätt. Nej, det var att hon valde att vara något... Var utklädd till någonting som inte någon annan. Ja, även om det nu inte var hon själv som valde det. Så var det i alla fall hon som var den enda som stack ut. Ja, det hade varit mera vågat att gå utklädd till pirat i skolan till exempel. Ja, det hade ju varit. Men är alla prinsessor så nog klart. Ja, då är det också press på henne. Ja, men för framförallt är det ju så att även ifall någon av de här killarna har bestämt sig för att han ska ha en prinsessa, så har han ju väldigt många prinsessor att välja på. Mm. Och då kanske han inte väljer just dig. Medan då
den killen som bestämmer att han vill ha en pirat. Han har bara en att välja på. Ända tills nästa fest då. Ja, vad är vi nu då?